ett meddelande till polisen, samhället och politikerna. Polisens våld och brutalitet gentemot människor. Folk blir trakasserade dagligen på grund av stereotypiseringar. Socialen och polisen rycker bort barn i år eller mindre bort från sina mödrar och familjer. Det här måste ta ett slut. Kameror och bevakning i sämre ställda områden. Ska det vara rättvist, då ska alla behandlas lika. Behandla oss som djur, då ska vi bete oss som djur. Detta är inget hot, enbart för detta samhället. Det var klockan 19.46 på kvällen som videon skickades till Expressens fotograf Niklas Hammarström. I videon ges inga detaljer om vad som ska ske, när det ska ske eller var. Men drygt en timme efter att videon skickats började alltså brinna på fyra ställen i princip samtidigt.